Nu vet jag knappt själv vart det är någonstans. Jag är i Dalsjöfors. Har ju aldrig varit någonstans. Finns det någon lucka i Dalsjöfors? Här är ju faktiskt en på en dörr. Vad är detta för dörr? Välkommen i advent! Vi befinner oss i ateljén här där tavlorna i våra kalenderluckor vid torget målats. Här har vi Lena Majanen. Och vi ska titta lite på en av dina tavlor här. Vad föreställer den? Ja, det är Jungfru Maria när hon möter ängeln som talar om det budskapet för henne att hon ska föda Guds son. Och hon blir alldeles förvånad. Och ängeln säger, var inte rädd till Maria. Du ska komma ihåg att Gud fortfarande är med oss. Det är för vardagens lucka för oss också.